Vi ska prata om en rapport som Jakob Lundberg har skrivit som heter Rätt pris på koldioxid. Jakob är doktorand i nationalekonomi vid Uppsala universitet och ska alldeles strax få berätta mer om slutsatserna i den här rapporten. Sen så kommer det här att kommenteras och diskuteras av Maria Sunér Flemming som är energi- och miljöansvarig på Svenskt Näringsliv och av Johan Hultberg som är riksdagsledamot och Moderaternas klimat- och miljöpolitiska talesperson. Och jag vet att det är flera av er som är med här idag som också arbetar med den här typen av frågor. Så ni kommer vara jättevälkomna att delta i diskussionen sen. Det är därför vi har gjort den här dukningen så här. Eftersom vi spelar in det här också på nätet så vill jag helst att ni använder mikrofon och den kommer att skickas runt. Så att i möjligaste mån så får ni invänta en mikrofon innan ni ger er in i diskussionen. Men jag tänkte börja med dig då, Jakob. Du får redogöra lite grann för vad du har kommit fram till den här rapporten. Vi ska prata om koldioxidskatten. Den tas ut på bensin till exempel. Det utgör ungefär 2,50 kronor av bensinpriset. Och det här är ju ett nationellt system som vi har i Sverige vid sidan av de här utsläppsrätterna som det handlas med inom EU till exempel. Koldioxidskatten ligger på 1080 kronor per ton koldioxid och du har kommit fram till att det är ungefär 3 gånger högre än vad det borde vara. Precis, minst 3 gånger för högt. Så att, kan du berätta lite grann hur har du kommit fram till det och vad handlar rapporten om? Ja, det är ju ett nationalekonomiskt resonemang att den som släpper ut ska betala för sig. Och då får man ett samhällsekonomiskt effektivt utfall, alltså polluter pays, förorenaren betalar. Så att om jag vet att när jag kör bil så betalar jag kostnaderna för hela samhället och inte bara kostnaderna liksom för mig eller för oljeproducenten utan även kostnaderna för bönder i Bangladesh och personer i Afrika som drabbas av havsnivåhöjning och allting. Om jag betalar alla de globala kostnaderna för de här koldioxidutsläppen, varken mer eller mindre, då kommer jag att köra bil tills det liksom inte är värt det för mig. Och då kommer man att få ett samhällsekonomiskt effektivt utfall. Det är den osynliga handen i princip. Så det är det som är den grundläggande poängen från en A-kurs i nationalekonomi i princip. Och du har tittat då på ett antal studier som gör såna här beräkningar. För det är ju så att det här som jag sa nyss, det håller de flesta med om. Men sen så nästa steg är då att den här skatten ska ju faktiskt vara liksom lika stor som den motsvarande kostnaden. För folk tror att vi måste internalisera externaliteterna som det heter då, och ha en koldioxidskatt. Men det betyder inte att vi kan ha hur hög koldioxidskatt som helst utan det ska ju motsvara den här kostnaden för bönderna i Bangladesh och så. Det är inte helt lätt att räkna ut det. Men det finns ändå en litteratur inom nationalekonomin som har gjort det här de senaste 20 åren eller någonting och sagt liksom, om man släpper ut ett ton koldioxid, vad är kostnaden för det? Och då tror jag att vi har ett diagram här. Ska vi se om det här funkar. Ska vi byta? Så, ni kan slå upp på sidan 11 i rapporten, för det funkar inte jättebra på PowerPoint. Men vi kan börja nerifrån, så ser vi att Sveriges koldioxidskatt idag ligger då på 1080 kronor per ton. Och så har jag lite olika studier här då, som jag har tittat på. Så att vi har till exempel William Nordhaus som är en känd nationalekonom, han ligger på under 100 kronor per ton. Här har vi några svenska forskare, bland annat John Hassler är med. Han kommer fram till 150 kronor per ton någonting. I Australien gjorde man en utredning och tittade satte sig ner och gick igenom litteraturen och sa vad är en rimlig nivå. Och då hamnar man på ungefär 150 kronor per ton också. USA gjorde en utredning ungefär samma sak, hamnade på 300 kronor per ton. Det finns en forskare som heter Richard Toll som har också gått igenom forskningen och det här är bara liksom ett snitt av studierna så att det tar ju ingen hänsyn till om det är bra eller dåliga studier eller så. Men det ger ju ändå någon typ av uppfattning om var litteraturen ligger och då hamnar han på 300 kronor per ton. Och så ser vi då om man ska uppnå 2-gradersmålet så säger då Nordhaus att då behöver man landa på kanske 250 kronor per ton. Och FNs klimatpanel i rapporten från i våras säger att om man ska nå 450 parts per million för att i sin tur nå 2-gradersmålet så behövs det då en skatt på ungefär 400 kronor per ton 2020 då. Så att ni ser att vi kan komma in på Stern sen, jag ignorerar den av en särskild anledning. Men då ser vi då att alla de här ligger under 300-400 kronor per ton så att jag har ju
varit ganska konservativ och lagt mig lite väl högt nästan när jag säger den nivån. Så att det är därför jag säger att vi bör ha en minskning med 2/3. Men de här har du valt ut några studier som har gjorts. Då är de liksom representativa för den forskning som finns? Eller hur? Ja, det skulle jag säga. Jag refererar till några till i pappret också som går in och tar in lite olika aspekter. Det här med tipping points och liksom sådana här att man kommer till en brytpunkt och så börjar det släppas ut en massa metan i Sibirien och sådär. Men det finns folk som försöker räkna på alla de här olika sakerna. Och nästan hur man än gör så hamnar man alltid i det här spannet. Det finns väldigt, väldigt få studier som ligger här borta. De finns, men de är väldigt få och de gör väldigt konstiga antaganden. Kan du inte gå in lite på hur de här studierna görs eller hur kommer man fram till de här kostnaderna? Det är ganska abstrakt, tycker jag, att förstå hur det går till. Hur uppskattar man vilken skada som koldioxidutsläpp ger till exempel? Precis, det finns ju några sådana här klimatmodeller. Jag ska se, nu jag skriver om dem här på någon sida här. På sidan 6 tror jag att jag skriver om dem. Dice Page of Fund heter de. Och till exempel då, FAN-modellen, då har man jordbruk, skogsbruk, vattenresurs, energikonsumtion, havsnivåhöjning, biologisk mångfald, diarré och så vidare och så vidare. Så att man har några olika områden, 10-15 olika områden, där man försöker liksom sätta ett pris på det här. Då. Så man säger då att om vi släpper ut koldioxid så kommer det leda till uppvärmning och det kommer att få de här konsekvenserna i sin tur. Ofta så utgår man då från att man säger att om vi får en uppvärmning på 3 grader så kommer det kosta 15% av världens BNP eller något sånt där. Och så sen så då kopplar man då det i sin tur till koldioxidutsläpp och sen så då har man då rent matematiskt så deriverar man det här i och med att man vill ha marginalkostnaden av koldioxid. Så att man säger att man släpper ut, givet de utsläpp som sker nu, vad är liksom ett extra ton koldioxid som släpps ut i Sverige, vad är kostnaden av det? Och då, så att man utgår liksom från en totalkostnad som är 1% av världens BNP då, och sen så tar man från totalkostnad går man till marginalkostnad. Och sen ska man väga det här mot nyttan på något sätt av koldioxidutsläppen då, eller? Ja, och det fina är att det gör ju konsumenterna. Om man sätter en koldioxidskatt, då får ju konsumenterna avgöra. Är det här värt det, liksom att jag orsakar ändå skada för de här bönderna i Bangladesh för 300 kronor per ton? Och det är ju en avvägning som man alltid måste göra. Men det är det som är lite av min kritik också. De som kritiserar det här säger att ja, men man kan inte göra den avvägningen. Det är omoraliskt att hålla på och räkna på havsnivåhöjning och sånt där. Men vad är deras lösning då? Ska man förbjuda koldioxidutsläpp? Det är ju det som blir den slutliga slutsatsen av det då, om man drar det till sin spets. Att man ska ha en oändlig koldioxidskatt. Och då skulle man inte få göra någonting som släpper ut koldioxid. Man skulle liksom inte få hålla på med ambulansflyg eller någonting sånt där. Och det blir liksom absurda konsekvenser. Så att därför så säger jag att man måste faktiskt göra den här avvägningen. Och då är det mest effektiva sättet att göra det att ha en koldioxidskatt. Eller en utsläppshandel då, vilket är i princip samma sak. Det är ganska tekniskt, men ni som har frågor om det här kan väl ställa dem efteråt, tänker jag, om det är om mer specifika detaljer. Ska vi komma tillbaka till det här med så här, varför ser de här studierna så olika ut? Du nämnde Stern-rapporten att den ligger mycket högre än de andra till exempel. Och det är någonting som heter diskonteringsränta som har stor betydelse för vilka resultat man kommer fram till. Kan du inte förklara lite enkelt, precis, vad är det? Eller om det går att förklara enkelt, kan vad ta det lite kort. Det går ju lite i vågor vad som är liksom inne att diskutera i klimatdebatten. Och när Stern-rapporten kom 2007 så var det diskontering som alla snackade om. Så att jag har ett avsnitt som berör det här. Då. Och diskontering, det är att kostnader som äger rum i framtiden har en lägre vikt än kostnader som äger rum idag. Och det är något som man gör i alla sådana här cost-benefit-analyser. Och det måste man göra även i klimatmodellerna. Och det handlar helt enkelt om alternativkostnaden av klimatinvesteringar. För det är ju en avvägning då, som sagt. Ska vi investera i att minska utsläppen eller ska vi investera i sjukvård eller forskning eller någon typ av privata investeringar inom läkemedelsutveckling eller vad det nu kan vara. De här andra investeringarna, de reflekteras ju av den vanliga avkastningen på kapital liksom på börsen. Och i och med att de här pengarna som vi har lagt på utsläppsminskningar, de kunde vi ju ha lagt på börsen eller i någon annan typ av investeringar. Så att det är ju det som är i alternativkostnaden. Och därför, om det nu är så att
Jag sätter 1000 kronor idag som jag investerar i någonting och så säger jag att om 50 år så kan jag få 10 000 av det här. Då är det så att om vi säger att en klimatkostnad på 10 000 kronor om 50 år är 10 000 kronor då innebär det att nuvärdet av det är 1000 kronor. Så att det blir liksom bara en tiondel idag på grund av att det finns den här alternativa investeringen som jag kunde ha gjort. Och det är det som är tanken med diskontering då. Och Stern, och då är frågan då, vilken ränta ska man välja på det här då? Och Stern, han har en ränta som ligger väldigt lågt, det ligger nästan på noll, för han säger att det är omoraliskt att göra den här typen av nedvärdering av framtida kostnader. Men min poäng är ju då att i och med att man gör det här med alla andra kostnader, när Trafikverket utvärderar att man ska bygga Förbifart Stockholm eller så, då diskonterar man framtida kostnader med 3-4% någonting per år. Och då måste man ju ha göra på samma sätt när man utvärderar klimatinvesteringar för att man ska få ett samhällsekonomiskt effektiv jämförelse. Och därför så säger jag att den här siffran, även fast det är intressant att notera, den är fortfarande lägre än den svenska koldioxidskatten. Men att den inte är relevant just för att man har gjort den här märkliga antagandet om diskonteringen. Jag ska bara en kort... Ja, ska vi. Just det, nu den här mikrofonen, precis, den kommer här. Tack. Per Kågesson, professor emeritus, och har ägnat min forskning i rätt hög grad åt de här frågorna. Det finns ett problem som egentligen illustreras i ditt diagram, och det är att du har redovisat studier av två helt olika slag. En del baserade på skadekostnadsansats och andra på skuggpriset för att uppnå en viss reduktion. Och det kan man se om man jämför Bill Nordhaus två studier. Båda råkar vara från 2011 och de hamnar på ganska olika nivå. Där den översta är en skadekostnadsansats och den andra är ett framräknat skuggpris för att klara 2-gradersmålet. Och jag tror att det är en viktig distinktion som förklarar en del av den här stora spännvidden. Och det är dessutom så att frågan om val av diskonteringsränta betyder ganska lite för skuggprisansatsen. För de allra flesta åtgärder som man genomför för att uppnå ett sådant mål har kort avskrivningstid. Från några år till kanske uppåt 40-50 år på en del infrastrukturåtgärder. Medan däremot om man tittar på skador, då kan man ha ett oändligt tidsperspektiv. Och då blir naturligtvis diskonteringsräntan mycket mer avgörande. Jag tyckte när jag läste rapporten, vilket jag gjorde igår, så var det här lite en brist därför att det blir så olika beroende på vilken av de här ansatserna man faktiskt utgår ifrån. Och i min värld så är det egentligen skuggprisansatsen som är den enda rimliga. Och då har man också betydligt mindre problem med diskonteringsräntan. Ja, exakt. Du har ju helt rätt. Alltså det är, av någon anledning så brukar nationalekonomer föredra just det här att man räknar på kostnader, just för att det blir väldigt tydligt den här avvägningen. Om man då säger att vi ska ha 2-gradersmålet till exempel, då har man ju sagt att ja, det är i princip noll i marginalkostnader fram till 2 grader och efter det så är det oändligt. Så att det är ju någon typ av antagande om kostnader också, men det är liksom väldigt extremt. Det är väl det nationalekonomer är lite bekymrade över, att just man säger att det, oavsett vad kostnaden är för att minska utsläppen, så måste vi ner under 2 grader. Det kanske är jättebilligt och då kanske man vill nå ner till 1,5 grad. Det kan ju vara en sån grej. Men jag håller med om det du säger, så att jag tar ju upp båda delarna. Så de som säger att vi måste nå ner på 2 grader i och med att det blir väldigt stora risker och så efter det. Eller de som säger att vi ska titta direkt på kostnaderna för klimatet. Och min poäng är ju då att lite oavsett hur man gör så hamnar man ganska långt under svenska koldioxidskatten. Får jag ställa en kort fråga bara så ska jag släppa in Maria Johansson. En sak som du tar upp i rapporten är hur det här påverkar beräkningen av lönsamhet infrastrukturprojekt. Kan du inte säga någonting om det bara? Precis, för nu kommer vi in på Trafikverkets cost-benefit-analys igen när de räknar på olika typer av Norrbotniabanan till exempel med Umeå och Luleå eller Förbifart Stockholm eller så. Då räknar man ju in fördelarna och nackdelarna för samhället och kostnader för att bygga det här och nackdelar i form av buller och så. Och då är ju miljön en stor del och då försöker man ju sätta ett pris på koldioxiden.
Och fram tills i våras så satte man 1500 kronor per ton. Och det tror jag var det nationella, alltså skuggpriset på det nationella utsläppsmålet för Sverige. Men nu sen i våras så har man gått över till att använda liksom koldioxidskatten. Så att i cost-benefit-analysen är det 1080 kronor per ton som man använder för det här. Och i och med att den verkliga kostnaden förmodligen ligger någonstans här borta, så innebär det att man använder fel pris i de här beräkningarna. Så det är ungefär. Och vad betyder det då för kalkylerna? Ja, jag tittar till exempel på Norrbotniabanan. Jag kommer från Skellefteå, så jag kan inte anklagas för lokalpatriotism här. För det är, Skellefteå är Sveriges största stad utan järnväg, kan jag säga. Persontrafik för järnväg. Men i alla fall, om man tittar på Norrbotniabanan och den analys som ligger nu, liksom det grundläggande scenariot, så är Norrbotniabanan svagt samhällsekonomiskt lönsam. Men då om man använder en mer realistisk koldioxidkostnad som ligger i det här intervallet, då blir den faktiskt svagt samhällsekonomiskt olönsam. Så att det kan ju få betydelse för politiskt beslutsfattande vilken av de här kostnaderna man använder. Och jag tycker att det är viktigt att man har rätt underlag när man fattar beslut. Men det ska jag vara tyst om när jag är hemma över jul. Tack så mycket, Jakob. Då tänkte jag att det släpper in er. Jag vet inte, funkar det bra att sitta och kommentera eller vill ni stå? Ni får kanske. Det kanske syns bättre om vi står. Ja, men då, om jag börjar med dig, Maria. Du får välja själv vad du vill kommentera. Något spontant. Först så kan vi ta frågor. Vi ställer oss så här. Ja, precis. Precis, det var bra. Nu ska vi se vilken ände jag ska börja här. Jag har en massa olika saker här jag funderade på. Men tack för en intressant rapport, får jag väl säga först. Och det här med att internalisera kostnader för miljöskada, det är ju något som är helt korrekt egentligen. Och det är något som man bör sträva efter att göra. Men det finns ju ganska många om och men i det här. För det första så, precis som du själv påpekar, så är det kanske inte helt tydligt vad är kostnaden för miljöskadan. Det finns många olika studier som pekar i lite olika riktning. Men det är möjligt att din analys pekar på en nivå som kanske är något mer korrekt än den svenska nivån. Jag har faktiskt inte gjort någon djupdykning i det. Men och det här med att sätta ett pris, till exempel att försöka ha ett globalt pris på koldioxid, det hade ju varit alldeles, alldeles ypperligt. Och det är verkligen något som vi skulle stödja från Svenskt Näringslivs sida, att det fanns ett enhetligt pris. Men dessvärre så är det ju väldigt, väldigt svårt idag att göra. Vi har ju sett hur EU till exempel har kämpat i många år för att försöka få fram ett nytt energiskattedirektiv med en koldioxidkomponent i. Och det stupar gång på gång. Man kommer alltså inte fram kring det här. Det enda man har lyckats senast om inom EU, det är ju handeln med utsläppsrätter, där man då har en annan konstruktion, och det är vissa sektorer som inte ingår i den här. Så att det är ju inte enkelt. Så att i den bästa världen så borde man ju ha ett gemensamt koldioxidpris som naturligtvis då antingen hade den här utgångspunkten som Per här pekade på, med att man ska nå ett speciellt mål, eller att man tittade på skadeeffekterna. Men den är ju väldigt, väldigt förenklad, den bilden, och väldigt utopisk. Och då kan man ju fundera över hur ska vi tänka här i Sverige? Därför vi har världens högsta koldioxidskatt. Jag plockade med mig en rapport här som en del av er kanske har sett. Världsbanken tog fram i våras State and Trends of Carbon Pricing. Jag bara ville visa ett diagram här, för jag tycker det är så väldigt illustrativt när det gäller den svenska situationen. Att här har vi så att säga olika skattenivåer på koldioxidskatt. Och här nere är det väldigt trångt, så man har fått förstora det hela. Och sen har man liksom gått uppåt här med olika länder. Och här var man tvungen att göra ett hack i skalan. Och här uppe ligger Sveriges koldioxidskattenivå. Och jag gjorde en liten snabb kalkyl här också, att nu kommer ju då så att säga nedsättningen av koldioxidskatten i Sverige att höjas, så att ingen kommer betala mindre än 60%, framförallt inte i industrin då, av koldioxidskattenivån. Och redan 60% av toppnivån är ju över den som ligger närmast under Sverige enligt den här studien. Så Sverige har ju en extremt hög koldioxidskattenivå. Och det man måste fundera på är ju naturligtvis att i Sverige och överallt i världen så har vi ju branscher med väldigt, väldigt olika förutsättningar som verkar på väldigt, väldigt olika typer av marknader. En del är globalt konkurrensutsatta och andra är mer inhemska. Och givet de här förutsättningarna så är det ju faktiskt rationellt att se till att man skapar en klimatpolitik och en kostnad för koldioxid som ändå fungerar.
För den effekt man riskerar om man då så att säga skulle höja koldioxidkostnaden till den här allra högsta nivån för vissa sektorer, det är ju att de inte längre klarar de här kostnaderna. De klarar inte av att vara kvar i Sverige. Det är ju naturligtvis dramatiskt av jobbkonsekvenser och välfärdskonsekvenser. Men man kan ju också fundera över om det faktiskt ger någon reell klimateffekt. För det är ju inte så att vi slutar behöva de produkter som exempelvis stålindustrin producerar i Sverige. Nu ingår ju stålindustrins utsläpp till den stora delen i utsläppshandeln, så att de finns ju inom den gruppen istället. Så att det här är ju en allvarlig fråga naturligtvis för Sverige, och därför kan jag tycka att det är intressant ur ett teoretiskt perspektiv det du lyfter fram om att man skulle vara mer enhetlig och att alla skulle betala samma nivå, att man skulle ta bort undantag och så vidare. Men man måste ju verkligen fundera över vilka konsekvenser kan det här få. Och det är klart, som privatperson så kanske man skulle kunna tycka att det vore trevligt med lite lägre bensinskatt. Men det är ju inte så att Sverige har en dramatiskt högre skatt på drivmedel totalt sett än i många andra länder. Så den totala kostnaden för svenska bilförare med jämförbara länder är ju ungefär samma som i många andra länder. Så att som sagt, jag välkomnar den här rapporten av det skälet att jag tycker det är bra att man tar en diskussion kring det här. Men det finns ju väldigt många aspekter på det här som man måste tänka igenom noga om man nu skulle vilja så att säga genomdriva någon av de här förändringarna. Mm. Tack, vi kan väl återkomma till de här frågorna om vad som är önskvärt och vad som är möjligt att genomföra. Och så här. Men jag tänkte du, Johan, får också ge några inledande kommentarer. Mm. Nej, men jag håller i väldigt stor utsträckning med Maria och även Jakob. Alltså, på ett principiellt plan, ett krasst teoretiskt plan, så delar jag mångt mycket de slutsatser och så som Jakob drar i rapporten. Det hade varit verkligen önskvärt med ett globalt pris på utsläpp. Det hade varit det mest kostnadseffektiva sättet att nå de klimatmål som vi har satt upp på FN-nivå. Men som sagt, det är ju en väldigt idealistisk bild och det är inte riktigt så att säga, den spelplanen vi har. Så då får vi liksom laga efter läge i någon mening. Det som är fundamentalt viktigt, tycker jag ju som moderat, är ju att inte använda miljöskatter som ett verktyg för att totalt sett höja det skattetrycket, utan att man gör på det sätt som Alliansen under de två tidiga mandatperioderna faktiskt har gjort, i viss mån då justerat upp en del miljö- och klimatskatter, samtidigt som man gjort kraftiga skattelättnader på jobb och företagande. För att som moderat så känns det ju naturligtvis betydligt lättare att beskatta sånt som är dåligt, nämligen utsläpp, än att beskatta sånt som är bra, nämligen arbete. Så att utifrån det perspektivet så tycker jag ju att miljöskatter är liksom tilltagande till mig som moderat och som liberal. För att om man drar liksom slutsatsen av Jakobs rekommendation är att då sänka skatten till 350 kronor ungefär. Så då har ju vi politiskt två vägval, eller vi har ett vägval och två alternativ. Antingen då så överger vi våra utsläppsminskningsmål och våra ambitioner, eller så får vi använda helt andra styrmedel än en koldioxidskatt för att få ner utsläppen. Och som Jakob argumenterar för i rapporten så är ju pris på utsläpp det mest effektiva sättet. Och då får vi använda andra verktyg som är mindre effektiva. Subventioner, kvotsystem, regleringar. Och de fungerar ju troligtvis betydligt sämre. Så då tycker jag att, så att säga, konsekvensen av att följa de här rekommendationerna är inte särskilt tilltalande för näringslivet eller för skattebetalarna eller för klimatet, för att det skulle leda till en mindre effektiv politik, en dyrare politik. Så att nej, jag tycker det finns goda skäl att hålla kvar vid Sveriges höga koldioxidskatt, men att vara pragmatisk och hela tiden liksom, titta på riskerna för koldioxidläckage, för att skatten syftar ju till att få ner utsläppen, inte att flytta dem. Då är det klart att man måste titta på hur påverkar det Marias medlemmar, hur påverkar det basindustrin i Sverige att vi har betydligt högre skattenivåer än övriga världen. Men därför är det ju bra att vi har utsläppshandelssystemet, i alla fall inom EU, som jämnar ut kostnader mellan industrin och konkurrenssituationen. Men det allra bästa hade naturligtvis varit om vi hade haft ett globalt pris. Då hade det varit schysst konkurrens och utsläppsminskningar som hade gjorts till ett betydligt lägre pris än vad som sker idag. Tack så mycket. Jag tänker nästan ni får sätta er ner. Vill du svara på det här först, Jakob? Jag tänker att
att du får gärna sitta kvar också, eller funkar det, jag vet inte. Jag tänkte visa något diagram. Ja, absolut. Men jag tänker framförallt den här frågan om global koldioxidskatt, och det är önskvärt, men det kanske inte är politiskt möjligt. Hur stort problem är det? Precis. Ja, det är ju lite missuppfattning att det kräver en global koldioxidskatt, just det här resonemanget som jag har. För det här är ju liksom det direkt ur läroboken i nationalekonomi. Vi har en marginalkostnad av att utsläppen. Så det här är marginalkostnad av växthusgasutsläpp för samhället. Så att ju mer man släpper ut det, så är kostnaden av ett extra ton koldioxid lite högre. Det är ju liksom en standardantagande i nationalekonomin att vi har stigande marginalkostnad. Och så har vi fallande marginalnytta då. Så att business as usual, man har inga koldioxidskatter, det innebär att vi hamnar här. Så att man släpper ut tills det är liksom negativ marginalnytta för individen att ta ett extra varv runt kvarteret. Och så har vi då den samhällsekonomiskt optimala för hela världen, är ju den här punkten då, där marginalkostnaden är lika med marginalnyttan. Och det här skulle ju då vara, det gröna skulle ju vara den globalt optimala koldioxidskatten. Men det är inte det som är det optimala för Sverige. Om vi nu säger, nu är vi ungefär här i business as usual. Vi kan ju säga att vi är ungefär där för världen som helhet att koldioxid är gratis. Det är väl i EU som det kostar lite grann sådär. Så att det är den faktiska marginalkostnaden av koldioxidutsläpp i Sverige är ju här då, som är något högre än vad den globalt optimala skatten hade varit. Men vi ser att den är inte så särskilt mycket högre. Om man tittar i litteraturen, om man tittar på Nordhaus till exempel, han räknar då på vad är den faktiska marginalkostnaden av koldioxid idag versus vad är den faktiska globalt optimala skatten. Alltså marginalkostnaden av koldioxid vid den optimala nivån. Och det är inte så jättestor skillnad här emellan. Så att det är därför som det är min poäng att även om det bara är Sverige som säger att vi ska se till att att utsläpparen betalar för sig, så hamnar man ungefär på den här nivån också. Det är bara att konstatera att Sverige är 0,2% eller något sånt där världens utsläpp. Så att om Sverige kan inte ta världen härifrån till hit, alltså från business as usual till den optimala nivån, det går liksom inte. Så att det är klart att man kan ha någon typ av självspäkning och helt avskaffa alla koldioxidutsläpp i Sverige, men det är frågan om det ger någonting. Så då tycker jag att det är rimligare att man säger att de utsläpp som sker inom Sveriges gränser ska möta sina kostnader, varken mer eller mindre. Så att det var väl det. Sen så det är klart att marknaden är konkurrensutsatta och sådär. Av olika anledningar så säger jag att det här är någon typ av högsta nivå, maxnivå. Sen finns det olika skäl till att man kanske vill ha ännu lägre nivå än det här. Och det är mycket som man säger från industrin då, kanske att man flyttar ut. Och man säger att om man skulle införa en koldioxidskatt på kommunal nivå, så skulle det knappast vara särskilt klokt att lägga sig här. Då skulle man förmodligen vilja lägga sig lite lägre, just på grund av det här med konkurrens och att industrier flyttar och så. Jag tror att det är så att industrin har en 70% i nedsättning. Från just nu, men 1 januari 2015 så betalar de 60% av maxnivån, så att då har de bara 40% nedskrivning. Okej. Ja, det hade jag missat. Okay. Men för liksom jag tyckte att det var rimligt att man hade den nedsättning som industrin har nu, att det är att alla får den då. Så att man hamnar, för de har 70%, det är ungefär den nedsättning på 2/3 som jag har pratat om. Och då får man en optimal skatt så att säga, ungefär då. Samtidigt som det blir inte ett större problem med utflyttning av industrier än det är idag så att säga. Sen så säger Johan då att det här med grön skatteväxling och så vidare. Men det är fortfarande så att jag är ju också moderat partibok då, så att på något sätt håller man väl med. Men det just det att man alltid ska höja skatterna på miljö och sänka skatterna på arbete. Alltså det blir ju en onödig snedvridning till slut. Alltså det är ungefär som det här resonemanget med enhetlig moms. Att man ska, det finns ett värde i att ha låga skatter, kan man tycka då, ideologiskt. Men det finns också ett värde i att staten inte ska snedvrida marknaden så mycket som möjligt. Alltså både filosofiskt och rent nationalekonomiskt, samhällsekonomiskt effektivt. Att man ska inte snedvrida konsumtionsval. Och här blir det så att om man ligger över den optimala nivån i koldioxidutsläpp, så blir det ju en snedvridning då, i och med att man faktiskt betalar mer än vad den kostnaden för världen som helhet är.
Men kan vi diskutera den där frågan lite mer? För om jag förstår dig rätt, Johan, så ställer upp på den här principen att i princip så borde skatten sättas så som Jakob säger, men sen är det kanske svårt av politiska skäl eller det är svårt att få igenom en global skatt. Så. Mm. Men är det så som den politiska diskussionen förs, tycker du? För jag tycker ofta att det man hör är snarare att vi har världens högsta koldioxidskatt och det ska vi ha. Det finns väl liksom inget egenvärde att vi ska ha den högsta skatten, utan snarare att den borde ligga på rätt nivå, så att säga. Ja, alltså värdet är ju låga utsläpp. Och det är ju därför vi har skatten, för att få ner dem. Jag tror ju att om man skulle följa Jakobs rekommendation och liksom sänka skatten ganska kraftigt, då, så ja, inte kommer utsläppen sjunka i Sverige, utan då kommer de naturligtvis stiga. Det tycker jag vore olyckligt. Och därför så tror jag att det är superviktigt att Sverige försöker agera på ett sådant sätt så att vi får fler länder att följa det svenska exemplet och prissätta sina utsläpp. Så att vi liksom i alla fall tar kliv närmare en global prissättning på utsläpp. Och då tror jag att enda sättet att göra det är ju att göra det som Sverige faktiskt har lyckats med. Att kombinera en stark ekonomisk utveckling med sjunkande utsläpp. För då kan vi få fler länder att faktiskt snegla på Sverige och se att ja, men det är ju faktiskt möjligt att införa en koldioxidskatt och samtidigt bekämpa fattigdomen i landet och driva en politik som gör att fler människor kommer i arbete och så vidare. Men då kräver ju det naturligtvis en klokt utformad politik. Och då har vi ett antal undantag som jag liksom på ett principiellt plan tycker är olyckliga i Sverige. För att det snedvrider ju konkurrensen mellan olika branscher och det blir inte riktigt schysst, så att säga. Det är ju inte rimligt så som det är idag egentligen att konsumenterna, vi som konsumenter, vi får betala ungefär hälften av miljöskatten eller koldioxidskatten i Sverige. Medan företagen står ju för fyra femtedelar av utsläppen. Men det är ju en konsekvens av att vi liksom pragmatiskt har gjort anpassningar av skatten för att säkerställa att vi inte flyttar utsläppen utan att vi faktiskt då har en skattenivå som liksom svenska företag klarar av att bära. Så att jag tycker ju att vi måste ju föra den här diskussionen på liksom lite mer pragmatiskt sätt. Se hur kan Sverige agera i världen för att långsiktigt nå det målet som vi gemensamt har. Det vill säga få ner utsläppen på ett kostnadseffektivt sätt. Så det är ju liksom min utgångspunkt i det. Hur kan Sverige agera, få ner våra utsläpp, ta vårt ansvar? För att jag tror ju inte att det är att något land... utvecklingsland är beredd att säga att nej, men vi ska ha lika hög skatt på utsläpp idag, trots att vi är på en betydligt lägre nivå ekonomiskt än vad ni är. Jag tror att vi måste helt enkelt acceptera att vi får ha en högre kostnadsnivå på utsläpp i den utvecklade världen jämfört med de länderna som inte har kommit lika långt ekonomiskt. Och det är inte så att de här skatteintäkterna som koldioxidskatt genererar är lite frestande för en politiker att få in ett antal miljarder till statskassan. En skatt som dessutom är ganska politiskt populär, då att vi ska ha en miljöskatt, så att säga. Att Självklart är det så. Kan vara det som påverkar. Ja, ja, men kan man inte sticka under stol med att en skatt kan ju ha flera motiv och syften. Självklart finns det en liksom krass fiskal aspekt i detta. Och då finns det också en alternativkostnad. Om vi då sänker koldioxidskatten, så ja, då uppstår det ju troligtvis ett litet sådär hål i statsfinanserna. Det är 25-26 miljarder någonting. Koldioxidskatterna drar in, de totala miljöskatterna är väl drygt 70 miljarder. Om vi då sänker de skatterna, ja då har vi ju som politiker alternativet att antingen höja andra skatter eller så minska statens utgifter. Och ja, som sagt, jag tycker att det är mer tilltalande att beskatta sånt som är dåligt utsläpp jämfört med att beskatta arbete eller ja, företagande eller kapital hårdare. Det tror jag hade varit mer samhällsskadligt och haft en högre kostnad för ekonomin i stort. Mm. Får jag komma in kort? Du pratar ju om utsläpp i Sverige, men det är ju utsläppen i världen som spelar roll. Och det är ju så, du pratar om kostnadseffektivitet och sådär. Och Sverige är ju, bara det följer ju trivialt av det faktum att vi har världens högsta koldioxidskatt. Att Sverige är ju det land i världen där det är som allra dyrast att minska utsläppen. Och det hade ju varit billigt att göra det någon annanstans. Så det behöver ju inte vara så som du säger, att man måste gå in med andra typer av åtgärder som subventioner eller så om man skulle sänka koldioxidskatten. Och det behöver inte heller vara så att man måste betala väldigt fattiga länder för att sänka utsläppen där, utan det kan ju vara något sånt enkelt som att man köper upp europeiska utsläppsrätter eller utsläppsrätter från Kalifornien eller så, som ligger på, vad är det, en tjugondel eller något sånt där, den svenska skatten. Och då kan man ju få mycket mer bang for the buck. Om man säger att vi har den här summan som är politiskt möjlig att lägga på klimatet i Sverige, och hur kan vi sänka utsläppen så mycket som möjligt för de pengarna?
Och då är det ju det allra mest sämsta idén att göra det i Sverige av liksom alla som finns. Ja, men den moderata hållningen är ju att vi ska försöka få mer global prissättning. Vi vill ju ha mer av utsläppshandel. Vi vill att EUs utsläppshandel ska vidgas till nya områden. Vi är jätteglada att flyget nu har, det europeiska flyget har kommit in i utsläppshandeln. Vi hoppas på sikt att man kan få in mer av transportsektorn, sjöfarten kanske och så vidare. Men till syvende och sist så måste vi ju svara upp mot de åtaganden som vi har gjort inom FN-systemet. Och då måste vi ju faktiskt bidra då med de utsläppsminskningar vi kan göra i Sverige. Och då tycker jag att ingångsvärdet måste vara att göra det på så kostnadseffektivt sätt som möjligt. Och då är ju bland alla verktyg i lådan så är ju koldioxidskatten att föredra framför att gå vidare med subventioner eller andra sätt att försöka få ner det. Om vi jämför koldioxidskatten, ja, då är den 1080 idag. Om vi tittar på undantagen för beskattning av biodrivmedel, ja, då är kostnaden närmare 3000 för att minska ett ton. Så att i den meningen så är koldioxidskatten oerhört effektiv och ett väldigt bra styrmedel. Men jag håller med om att vi måste ju få ner de globala utsläppen. Det hjälper ingenting att Sverige eller ens EU minska sina utsläpp om vi inte får med övriga världen. Då kommer vi aldrig i närheten av 2-gradersmålet. Men då tror jag som sagt att det viktiga är att Sverige fortsätter att föra en politik som leder där sjunkande utsläpp och ekonomisk tillväxt går hand i hand. Och vi från Alliansens sida har ju försökt att både minska utsläppen i Sverige men också använda det du säger, kostnadseffektiva utsläppsminskningar i andra länder. Vi har ju sagt att det utsläppsminskningsmål som vi satt upp då till 2020, att 2/3 av det ska vi nå genom åtgärder här hemma i Sverige och 1/3 kan vi nå genom kostnadseffektiva åtgärder i andra länder. Det vill säga att vi köper utsläppsrätter i andra länder. Så vi har ju försökt att ha en pragmatisk ingång i det, att visa omvärlden att det går att förena ekonomisk utveckling med sjunkande utsläpp. Men samtidigt då komplettera med den här CDM-mekanismen helt enkelt, att köpa kostnadseffektiva utsläppsminskningar i andra länder. Gunnar Littmark, bloggare. Är den på? Ja. Okay. Gunnar Littmark, jag är energidebattör och bloggare. Ja, det finns några oomkullrunkliga fakta som jag tycker belyses med sin frånvaro i den här debatten. För det första så är det 6 gånger så många som vi i OECD som till ökande grad riskerar sina liv i hopp om att få använda lika mycket energi som vi. Därför har till exempel kolförbränningen ökat från 3 miljarder ton år 2000 till 7,5 miljarder ton i år, den globala. Och det enda som minskar, hotar det är billigare energisystem. Det enda som är billigare nu i Indien, Kina och andra regioner, det är modern kärnkraft som sjunker i pris i takt med att serietillverkningen ökar. Det är det absolut enda. Vi kan hålla på hur mycket vi vill här. Vi är en sjättedel av OECD och bara en bråkdel av OECD, så Sverige. Vi kan ju inte göra vad vi vill. Du kan dräpa alla i EU. Det tar 7 år så är det lika många på jorden igen. Men billigare energisystem som massproducerar kärnkraft igen. Indien bygger nu bridreaktorer lika billiga som kolkraftverk. Den Ryssland startade i somras. Den destruerar alla långlivade transuraner som motiverar slutför längre än 300 år. Om Sverige satsade på det, då skulle vi kunna öka resursskapandet. Vi skulle kunna minska, vi skulle kunna få bukt med kolförbränningen. Kina kommer ju gå den vägen nu. De har ju enorma miljöproblem och därför, och samtidigt så ökar de har satsat 175 miljarder dollar i Nuclear City. Nu ska de ut och serietillverka sina egna modeller då. Och de bygger dem billigare än kolkraftverk. Det här kommer att ge resultat. Då kan vi hålla på med mycket skatt vi vill. Det händer ingenting. Vi bara ger vår industri konkurrensnätten. Så min lösning, det vore ju då att man till exempel satsade. Vi satsar 100 miljoner ihop med Frankrike för att under 2020-talet ha Astrid, som är motsvarande den som startar nu i Indien och den som startade i somras i Ryssland, igång då för att destruera kärnavfall. 100 miljoner. Det funkar ju inte. Så om man tror då att om man inte tar med de här aspekterna, då kommer man aldrig kunna lösa problemet. Utan då kommer andra länder att göra det. Mm. Maria, vill du kommentera? Jag vet egentligen inte om det var riktigt inne, men det är ju intressant perspektiv, det här globala perspektivet. Ja, absolut, självklart är det jätteviktigt. Men jag kände att jag vill återvända lite grann till det här med är det okej om jag sitter ner förresten nu? Hur Sverige agerar. Och alltså det man kan konstatera när det gäller koldioxidskattens historia i Sverige också, den har ju funnits sedan, jag tror det är 92, det kanske du 91. Vet, 91, precis.
Och det man har sett är att den har ju varit väldigt effektiv i vissa sektorer, inte minst fjärrvärmesektorn. Där skedde det ju en fantastisk omställning från början av 90-talet och under hela 90-talet till början av 2000-talet. Men någonstans, så jag försökte leta lite grann efter fakta kring det här, så kan man ju fundera över, har vi gått över den så att säga ekonomiskt optimala gränsen egentligen för vad koldioxidskatten ska vara? Du pratar om att vi ska ha fortsatt en hög skatt och vi ska beskatta utsläpp och att de skulle öka om vi sänkte skatten. Ja, jag funderar lite på det. Nu har jag inga bevis för det här, men jag kan ändå fundera på att skulle koldioxidutsläppen verkligen öka om man sänkte koldioxidskatten något? Jag är inte säker på det faktiskt. Med tanke på att medvetenheten ändå är så stor kring den här frågan och att det man gör när man minskar utsläppen, det är att man investerar i en ny teknologi någonstans. Det är ingenting som man ändrar tillbaka så där jätteenkelt. Och i fjärrvärmesektorn så kan man ju konstatera att där skedde det ju en väldig minskning av utsläppen. Man gick över från fossila bränslen till förnybart. Men nu har man kommit nästan så långt man kan i den sektorn. Det finns inte så mycket mer kvar att göra. Man kan fortsätta höja skatten i all evinnerlighet, men frågan är hur mycket längre kommer man i exempelvis fjärrvärmesektorn på det lilla som är kvar? För det är ju mest topp- och spetslast som kanske inte... Det kanske är väldigt svårt att få den här ekonomiska lönsamheten och byta ut de här sista så att säga, anläggningarna som finns i enstaka system. Så att, jag tycker därför är det bra att man väcker den här diskussionen om vad är rätt nivå på den här skatten egentligen. Den politiska retoriken i Sverige är ju så som du säger, Johan, att det är ju liksom att man kan ju inte sänka skatten. Då är man ju en miljöbov. Det skulle aldrig gå. Men kanske ska man resonera kring vad är rätt nivå? Finns det skäl att höja den ännu mer? Skulle man verkligen nå så otroligt mycket längre? Eller är det så att det är andra åtgärder som skulle behöva komplettera koldioxidskatten? Jag ser ju till exempel att mycket av energieffektiviseringsåtgärder som inte sker i samhället, som också skulle kunna leda till minskade utsläpp, de kanske snarare är andra faktorer som gör att de inte sker. Det är inte en kostnadsfaktor egentligen. Det är inget energipriskostnad som styr det, utan det är kanske kunskapsbrist, att man har inte har tillgång till resurser, man har inte personal nog att genomföra det här. Och det som ligger på andra änden av den här skalan, det som kanske då är lite mer innovativt och där det krävs forskning och utveckling och innovation, det kan ju delvis drivas på det här sättet, men det är kanske så att mer riktade insatser vore bättre. Så att jag tror det är bra att försöka ha en nyanserad syn på just koldioxidskattens effekt och huruvida den är det enda sättet vi ska styra det här eller inte. Är det någon av er som vill kommentera det? Skulle utsläppen verkligen öka om vi sänkte skatten? Jag kan bara kommentera din fråga lite snabbt. Jag tycker det är bra att du nämner det här just med att tekniken spelar väldigt stor roll. Att det kanske inte är något som politikerna kan påverka särskilt mycket. Sen kan man ju diskutera just kärnkraft. Vad jag har förstått så är det mer och mer synen att kärnkraften börjar bli mer och mer olönsam. Men det kan ju vända snabbt det här med man kommer med ny teknik. Vi kan inte ha en kärnkraftsdiskussion tyvärr idag. Du får ta en annan gång. Vi kan ta det efteråt. Kan vi göra hela dagen. Just på grund av det här att man kan sitta och diskutera kärnkraft, så tycker jag nog att man ska lämna det här åt marknaden och säga att vi har ett pris på koldioxid, och sen får marknaden avgöra vilka åtgärder som är värda att vidta. Är det så att man ska ha carbon capture and storage, eller är det kärnkraft, eller är det någonting helt annat? Men jag håller med om att det är väldigt intressant. Ja, Johan, precis. Du vill säga något om det här, vad som händer med sänkt skatt, så släpper vi in Per sen igen. Nej, men jag tror säkert att Maria har en poäng i att inom vissa sektorer så hade det säkert inte hänt särskilt mycket om vi hade sänkt koldioxidskatten. Men i andra sektorer hade det nog hänt väldigt mycket. Ja, men en tredjedel av Sveriges utsläpp idag är från transporter. Jag tror nog att om vi kraftigt hade sänkt priser på drivmedel i Sverige, så ja, då hade utsläppen ökat. Men det är klart, då kan vi ju sänka koldioxidskatten och höja energiskatten istället. Det är ju liksom en lösning, men det tycker jag ju, ja, det spelar ju kvitta liksom. Så att jag tror att det för vissa sektorer spelar verkligen roll. Om vi tar fjärrvärmen eller kraftvärmen, så avskaffade ju vi koldioxidskatten på just kraftvärme, eftersom det omfattas av utsläppshandelssystemet och vi tyckte det är fel att ha två verkande styrmedel. Men vi har ändå sett då att då på marginalen så har det faktiskt kommit in en del kol i Sverige då som används och så. Så att det är klart att priset spelar roll, det är jag ju fast övertygad om. Men vi är ju helt överens om att det är jätteviktigt att jobba för att få en mer enhetlig prissättning globalt, och det tjänar ju ingen till att vi beskattar oss själva bara för sakens skull, utan det skulle leda till verkligt sjunkande utsläpp och inte på bekostnad av jobb och så vidare. Vi hade ju inga förslag om höjda koldioxidskatter, utan vi sa att nej, men vi tycker att dagens nivå är
Den är bra, och på sikt ska vi försöka i möjligast mån fasa ut undantag och så för att få ett bättre fungerande skattesystem som blir mer transparent och tydligt och så. Och det är den vägen vi ska gå. Men det betyder då höjda skatter för... Ja, det gör det ju. För att, och ja, men den jämförelsen ska man ju ha klart för sig. Det är ju den generella nivån. Det är ju inte den nivån som industrin betalar. Men ni vill att alla ska upp till den nivån? Ja, i den bästa av världen. Men vi tror att om vi hade gjort det, ja, då hade vi ju fått konsekvensen koldioxidläckage. Då hade vi ju fått massa industrier och företag och så i Sverige som hade slagits ut. Och det är ju därför, medans risken... För koldioxidläckage när det gäller att beskatta privatbilism är ju något mindre. Alltså det är ju min resa till jobbet har jag svårt att flytta utomlands. Däremot så har min arbetsgivare ganska lätt att göra det om skattenivån blir hög. Så att det är alltid vi stackars privatpersoner som får betala. Ja, så är det. Det har ju du talat lite om. Ja, jag släpper in några kommentarer från er andra också. Så. Förlåt. Maria börjar närma sig pudens kärna i diskussionen om vilken effekt som den här skatten egentligen har haft. Och det är ju faktiskt så att det har aldrig utretts eller analyserats. Utsläppshandelssektorns verksamheter är ju undantagna. Och i den icke-handlande sektorn så står trafiken i Sverige för ungefär 60% av koldioxidutsläppen. Och det som Maria var inne på i ett tidigare inlägg på det sättet, att vad som har hänt är ju egentligen bara att man har bytt namn på en del av drivmedelsskatten. Jag skulle vilja hävda att koldioxidskatten har inte haft någon som helst effekt på vägtrafikens utsläpp. Därför att biodrivmedel har varit undantagna från både koldioxidskatt och energiskattedelen av den här skatten. Vi ligger för närvarande på 7:e plats i Europa uppifrån sett när det gäller skatt på bensin med dagens eurokurs. Och på 3:e plats när det gäller diesel, som tror jag att Schweiz och Norge förmodligen ligger något över oss också. Så att vi har en relativt hög skatt, men inte på något sätt på toppnivå. Och det här leder mig vidare till en annan reflektion. Därför att egentligen är det ju så att konsumenterna reagerar på skattetrycket oavsett vad vi sätter för namn på energi- eller koldioxidskatten. Jag gjorde en Vinnova-rapport för drygt 10 år sedan där jag tittade på den genomsnittliga energibeskattningen av fossil energi omräknat till koldioxidskatt i hela Europa. Den låg då på nära 50 öre per kilo. Och det är alltså det skattetryck som vi är vana vid och som har påverkat de konsumtionsmönster som finns och allokering av industriverksamhet och massa andra saker. Och det glömmer man lätt bort när man tittar på vad som skulle behövas ytterligare för att uppnå ett visst mål. Sen skulle det vara intressant att veta om koldioxidskatten haft någon större effekt till exempel på värmeområdet. Och då måste man fundera lite över, för vi hade ju energiskatt före 1991 på till exempel villaolja. Har vi höjt den reala nivån när det gäller beskattning av olja för andra ändamål än trafiken i förhållande till länder som inte har infört koldioxidskatt? Ja, då kan vi ju hävda att koldioxidskatten har varit ett verksamt instrument vid omställningen från framförallt individuell oljeeldning och i viss mån oljeeldning i fjärrvärmesystemen. Men om det inte är så, så kanske inte koldioxidskatten i stort sett har haft någon verkan alls. Jag skickar vidare mikrofonen till Ulf. Eller ska vi svara på det nu kanske? Jag tror vi tar några kommentarer till så får ni anteckna. Ulf Parbo, B Sweden. Jag tänkte att vi gör ett påpekande om stapeln längst ner där. Det är så att förutom då 1080 i koldioxidskatt, om du nu släpper ut 1 kilo koldioxid från en bil, så får du betala energiskatt plus koldioxidbaserad fordonsskatt på samma 3860 är uppe då. Mm. Sen har EU ett bötesystem för koldioxid från nya bilar som du inte betalar om du klarar gränsen, men det innebär samhällsekonomiskt är det lönsamt att investera 4,40 per kilo koldioxid, alltså 4400. Mm. Ligger implicit i priset då, eftersom de har ett sånt bötesystem som på marginalen har en prissättning. Då är det uppe alltså 8000 kronor per kilo koldioxid. Då har den där stapeln försvunnit ut genom väggen över Kungsgatan, befinner sig i fasaden på andra sidan. Bara så man har klart för storleksordningarna när man summerar. Mm. Och det är naturligtvis av de skäl som du... Sen tillkommer diverse andra styrmedel då, för att man ska styra över till åka tåg och andra saker som adderar till. Till exempel klimatarbete kring Arlanda, till exempel, där man säkert är på 15 till 20 000 kronor kilo skrisa i marginalkostnad per kilo koldioxid. Och då har du börjat närma dig centralstationen någonstans med den där stapeln.
Och det är naturligtvis av de skäl som du har skrivit i den här rapporten, enorma välfärdsförluster. Därför är jag lite förvånad över, och vi har förstått att vi har fått en helt ny moderat skattepolitik som jag aldrig talat om tidigare, som du inte gällde under förra mandatperioden i alla fall, den som du presenterade inledningsvis om att man kan höja vilken skatt som helst för att sänka skatten på arbete. Råkar den vara hög, låt den vara hög, då slipper vi. Alla borde betala 1080, inte genomsnittet i Europa eller det som IPCC har visat, utan alla kan betala. Tidigare gällde ju att man ska höja de skatter som har lägst samhällsekonomisk kostnad. Mm. Om man nu vill sänka skatten på arbete, till exempel en momshöjning kunde man tänka sig generellt då. Så det var, tycker jag, det stora sensationella budskapet där, en helt ny moderat skattepolitik som då inte Anders Borg i alla fall drev under förra mandatperioden. Du får kommentera det, Johan, ja. Så ska jag gå runt med det här. Nej, men det var inte min avsikt att lansera en helt ny moderat skattepolitik, så det får jag vara tydlig med. Jag bara försökte liksom ställa detta mot varandra, att man som politiker alltid står inför olika alternativ, och det är klart att om vi sänker koldioxidskatten, ja, då har vi då behov av andra skatter, och då är frågan vilka man ska höja istället. Så att självklart så moderat politik tar alltid sin utgångspunkt i att försöka bedriva en kostnadseffektiv politik på alla områden, och ha skatter som har en så liten kostnad som möjligt, oavsett om det gäller klimatpolitiken eller andra områden. Så självklart är det så. Jakob. Jag vill bara kommentera lite snabbt det här med skatter på vägtrafik och så. För det är helt rätt att vi har en energiskatt också på 3 kronor per liter bensin, lite drygt. Och den ignorerar jag här, för jag tänker det får bli en lite annan diskussion. För det finns ju även andra negativa externa effekter av biltrafik, som typ föroreningar och sånt där. Så att jag har tittat just på koldioxidskatten, som ändå heter koldioxidskatt av en anledning, som jag tycker bara motsvarar det. Men det är klart att jag tittar lite grann just på det här med externa effekterna av biltrafiken också. Det här är från myndigheten Trafikanalys. Då tittar de på de externa kostnaderna av olika typer av trafikslag. Och då är den här kolumnen som är mest intressant. Personbilar som är bensindrivna. Och då har man då den totala externa marginalkostnaden. Alltså de kostnader som konsumenterna orsakar för andra är då 37 öre per personkilometer. Och då ser man ju att nästan hälften av det här kommer just från koldioxid, 15 öre. Och det här har man ju då räknat ut utifrån beloppet värdet 1080. Och så sen då räknat, då ser man det här att kostnaden är 37 öre, och det som konsumenterna betalar genom energiskatt och koldioxidskatt är 33 öre. Så att då hävdar man då att bilisterna betalar inte riktigt för sig, utan att idealiskt enligt nationalekonomiska läroböcker så borde man höja skatten på bilismen enligt det här, enligt Trafikanalys då. Men då vet ni att den här är åtminstone 3 gånger för hög. Så att om man tar bort 10 av det här, då hamnar vi här att vi har en internaliseringsgrad på över 100%. Så att då är ju bilismen överbeskattad. Och det är det som är lite av min poäng också med det här. Men det blir, då måste man ju ta liksom en helhetsanalys och titta på energiskatten. Och de här har inte jag gått in i detalj. Jag vet inte exakt hur man räknar med olyckor och sånt där. Buller och så. Men det ger ändå någon typ av indikation om att bilismen är överbeskattad. Och man kan göra samma analys här med flyget. Vi tar 2 kommentarer till. Ja, Rasmus Ling heter jag och är riksdagsledamot för Miljöpartiet. Jag har inte hunnit läsa den här rapporten, men jag ska göra det när jag sitter på tåget hem ikväll. Men det finns väl egentligen mycket att så diskutera och kommentera och sådär. Men en fråga som jag hade gällde det här med jämförelser mellan länder. Ni har ju brytit ut koldioxidskatten i det här och gör jämförelser där och där då Sverige sticker ut och sådär. När man brukar jämföra på en del andra områden, ekonomi till exempel, så brukar man prata om skattekvoten, skattetrycket, alltså skatternas andel av BNP. Om man gör motsvarande med miljöskatterna som helhet så sticker ju inte Sverige ut alls på samma sätt om man jämför med EU-länder till exempel. Och även om det som du säger är olika externa konsekvenser, alltså dels klimatmässigt men även partiklar och vägslitage och massa annat sånt, så är det ju ändå vad man faktiskt betalar som konsumenten bryr sig om. Så jag skulle väl vilja höra lite grann hur ni tänkte just jämförelsemässigt på den totala
Ja, jag ser väl inte det som just den relevanta jämförelsen, andel av BNP. Till exempel har ju miljöskatterna minskat som andel av BNP de senaste åren. Och det måste inte minst du tycka var bra. För det betyder att det är för att miljöpåverkan har minskat. Så Sverige har ju blivit mer och mer effektivt så att säga, när det gäller koldioxidutsläpp i förhållande till ekonomin. Så att jag tycker inte att det är den mest relevanta jämförelsen. Det finns liksom ingen teoretisk motivering så för att titta just på som andel av BNP när det gäller koldioxidutsläpp, utan det här är ett globalt problem och det är en kostnad som man orsakar för hela världen. Och det är kostnaden, oavsett om man släpper ut koldioxid här eller i Kina eller i Tanzania, så är det samma kostnad som det kommer orsaka på sikt. Och det är det som är den underliggande logiken här, att om man har olika koldioxidkostnader i olika länder så blir det antingen så är det så att för en given kostnad så kan vi genomföra mindre koldioxidminskningar. Eller så är det så att för en given mängd koldioxidminskning så blir det dyrare. Vi tar en kommentar till, sen ska ni få runda av allihopa. Tack. Mats Björsell, jag är nationalekonom på Naturvårdsverket. Temat här är ju att koldioxidskatten behöver sänkas därför att vetenskapen skulle säga att skadekostnaden är så låg som du vill visa. Jag har följt de här frågorna i kanske 10 år och konstaterat att de här nästan alla de 300 studier som ligger till grund för det här och sen andra författare använt sig av, de tittar på effekter, klimateffekter som ligger nära i tiden och som man kan marknadsvärdera. Det som vi pratar om när vi pratar om klimatförändringarna, det är de här storskaliga förändringarna som kan påverka livet på hela jorden. De är överhuvudtaget inte med här och ligger bakom här. Det är därför de här beloppen blir så oerhört små egentligen. Stern försökte rätta till det här. Han hade en stapel, den som är med där, men han hade också en alternativ värdering. Han tog med lite mer av de effekterna. Då är stapeln 4 gånger så lång och den är ändå försiktig. Och sen har det kommit antal andra studier alldeles de sista åren där man liksom blir varse de här problemen i värderingarna och utveckla metoder och så vidare. Och då kommer man fram till att skadekostnaden ligger på ett par tusen kronor per ton. Så där skulle jag vilja påstå att vetenskapen, ja, det är det som vetenskapen säger idag. Mm. Jag tänker så här, ni får varsin avslutande kort kommentar, men jag tycker en intressant fråga är ju också politiskt, hur får vi in den här diskussionen i politiken? Alltså jag tycker nog fortfarande att det är så att det saknas den här diskussionen kring vad är syftet med en koldioxidskatt? Är det skatteintäkter eller är det att rätta till de problem som finns med koldioxidutsläppen så att säga? Och hur får vi in den diskussionen i politiken? För det nu pratas ju snarare om att höja den här skatten. Och jag ser inte att det utgår ifrån den här typen av argumentation, utan bara att miljöskatter är bra i största allmänhet så att säga. Så att om ni vill kommentera det eller någonting annat så jag vet inte, jag ska börja med dig så får ni. Jag får börja med att bemöta Mats här. En första kommentar är ju att man kan ju då ta den andra vägen så att säga och titta på vad behövs för att nå 2-gradersmålet. Och då ligger man ju på ungefär samma ändå. Och sen nämner du ju Stern-rapporten då. Och det har ju de gemensamt, de flesta av de här, det är bland annat Toll och Nordhaus, de har ju tittat i den här litteraturen. Och det som är den allra viktigaste parametern för koldioxidkostnadens storlek i den här litteraturen, det är vilken diskonteringsränta man använder. För det finns liksom ett läge som är med på Stern. Och det är ju så att säga, för några år sedan så var det ingen som tyckte det här, men i och med att Stern gick fram med att det var etiskt fel med diskontering och så har det blivit mer och mer inne. Men de flesta nationalekonomer skulle nog ändå säga att man ska diskontera, just för att vi gör det på alla andra ställen. Men det finns då ett läger som inte vill diskontera och då når man ju bara rent mekaniskt väldigt höga kostnader i och med att det handlar om att man summerar saker som händer över tid, över väldigt många år. Och så sen då finns det här som är mer konventionella som använder beprövad nationalekonomisk teori och argumentation. Och då hamnar man i nästan alla fall i den här regionen. Så att de som tittar på Stern säger att han är en outlier, liksom en uteliggare i litteraturen just på grund av den här diskonteringsräntan. Att kanske 99% av de uppskattningar som görs ligger under det här. Och det är klart att man kan inte få med precis allting. Men
Jag tycker ändå att om man kan sätta en kostnad på smittsamma sjukdomar och havsnivåhöjning och man kan gå in på stormar, och då har man ändå fångat det mesta. Men det är klart att det finns vissa saker som man också missar. Och så finns det ju någon litteratur som går in på osäkerheter och tipping points och sådär. Och nästan lite oavsett hur man gör så hamnar man just i den här regionen. Men det finns de som ligger över svärden. Men jag tycker ändå att ska man utforma politik så kan man inte välja de allra högsta liksom cherry picking i litteraturen och välja det som passar ens teori, utan då ska man ändå utgå från vad som är någon typ av mittfåra i forskningen. Mm. Maria? Ja, som avslutande kommentar, det här med att internalisera miljökostnader är helt rätt, och det önskvärda vore ju verkligen att man hade en global koldioxidkostnad, för då skulle man ju komma åt klimatproblemet på det mest kostnadseffektiva sättet. Men eftersom vi inte har det så tror jag att det är viktigt att vi ändå funderar på dels den koldioxidskatt vi har och dess effektivitet. Jag tycker det som Per sa var väldigt klokt här om att man kanske faktiskt ska utvärdera om skatten har rätt nivå för att vara effektiv fortsatt. Och vilka effekter skulle en eventuell höjning eller sänkning av den här skatten få. Men sen också det som jag nämnde då i mitt inledningsanförande här, att försöka ha en pragmatisk hållning också, se hur vi kan skapa ett system som driver åt rätt håll mot minskade klimatutsläpp, men utan att vi för den sakens skull slår undan benen för en del av de industrier och sektorer som finns i Sverige och därmed då inte orsakar både stora ekonomiska förluster, sysselsättningsförluster och annat, men inte heller skapar koldioxidläckage. Så då tror jag att vi gemensamt skulle kunna ha en fortsatt bra diskussion kring de här frågorna. Johan? Ja, jag vill ju börja med att tacka så mycket för den här rapporten och den här liksom diskussionen om styrmedels effektivitet. För det jag saknar också den diskussionen väldigt mycket. Jag tycker att det är problematiskt att miljö- och klimatdebatten i väldigt stor utsträckning nästan uteslutande handlar om ambitioner och målsättningar. Och inte särskilt mycket om just hur vi ska nå målen och så. Utan det är väldigt mycket av en överbudspolitik. Vem kan sätta upp högst mål? Den är bäst på miljö. Medan naturligtvis diskussionen måste handla också om hur vi ska nå målen på ett kostnadseffektivt, bra, smart sätt. Så den här diskussionen välkomnar jag och den måste vi fortsatt föra. Men en kommentar är ju att vi politiskt, från framförallt den borgerliga sidan, har ju haft svårt med att vinna den här matchen om att målet inte alltid helgar medlen. Ja, men vi kan bara backa tillbaka några veckor till diskussionen om EUs klimat- och energipaket, så har ju vi haft jättesvårt att vinna hem diskussionen om att vi inte tror att det är en särskilt smart idé att sätta bindande mål, inte bara för utsläpp utan också om energieffektivisering eller förnybar energi. Den diskussionen har vi haft svårt att vinna hem. Vi måste väl bli bättre då på att vässa våra argument, och den här diskussionen syftar väl till att kanske bidra till det. Så jag hoppas att Timbro tar fler sådana här initiativ till att bidra till diskussionen om styrmedel och om verktyg i miljö- och klimatpolitiken. Tack. Tack så mycket och tack för en intressant diskussion. Jag tror Jakob kommer finnas kvar om det är någon som har frågor om innehållet i rapporten. Så ett stort tack för idag.